33 eller 32, en patient får en injektion av ett preparat i blodet. Koncentrationen är från början 3,00 milligram per milliliter. Efter 12 minuter har koncentrationen gått ner till 2,35 milligram per milliliter. Preparatet är verksam så länge koncentrationen överstiger 0,8 milligram per milliliter. Hur länge är en sådan injektion verksam? Om koncentrationen avtar exponentiellt så har vi exponentiell. Så I är lika med C multiplicerar med A upphöjt till X. Det är vår exponentiell funktion. Så för att kunna få exponentiell funktion behöver vi två punkter. Därför vi har A och C att ta hand om. Så har vi den första är 0 och det är 3,00. Pratar vi om från början då. Och sen efter 12 minuter så den har gått ner till 2,35. Så då har vi två punkter. Så har vi I är 3,00. 3,00 är lika med C multiplicerar med A upphöjt till 0. Så vår C är 3,00. Så. Sen vi använder den här punkten så har vi 2,35 är lika med 3,00 multiplicerar med A upphöjt till 12. Så vårt A, om vi dividerar båda led med 3,00. 3,00, kanske jag skriver bara 3 i fortsättningen och då. Så A upphöjt till 12 är lika med 2,35 dividerat med 3. Okej, okay. Sen tar vi upphöjt till en tolftedel. Så har vi A är lika med 2,35 dividerat med 3 upphöjt till en tolftedel. Det är vårt A. Så nu, vår funktion är I är lika med C som är 3. Och A är 2,35 dividerat med 3 upphöjt till en tolftedel och sen upphöjt till t. Så. Eller man kan skriva så här. I är lika med 3 multiplicerat med 2,35 dividerat med 3 upphöjt till t dividerat med 12. Så. Kom ihåg att ni kan inte dividera 3 med 3 där inuti. Därför att den här är en annan tal. Då har vi exponent där. Okej. Okay. Så vi skulle behöva hur länge. Så vi pratar om t. Så att det blir 0,80. Så här den som vi skulle leta efter t. Och 0,80. Det är den som vi skulle leta efter. Så det är vårt y, det är vårt x. Så har vi tagit t där. Därför vi tittar på tiden där. Så den här x där blev det t dividerat med 12. Precis. Okej, okay. Så har vi 0,80 är lika med 3. Multiplicerar med 2,35 genom 3 upphöjt till t dividerat med 12. Så. Om vi dividerar båda led med 3. Alltså hela den här. Båda led. Med 3. Så har vi 0,80. Dividerar med 3. Är lika med. Så den här är en 1 nu. 2,35. Dividerar med 3. Upphöjt till t. Dividerar med 12. För att få ner t så behöver vi LG till båda led. 0,80 dividerat med 3 är lika med log 2,35 dividerat med 3 upphöjt till t genom 12. Och den här kan gå ner. Så har vi
LG 0,80 dividerat med 3 är lika med T genom 12 LG 2,35 dividerat med 3. Så om vi multiplicerar båda led med 12 så får vi 12 LG 0,80 dividerat med 3 är lika med T LG multiplicerat med LG 2,35 dividerat med 3. Och om vi dividerar båda led med LG 2,35 dividerat med 3 LG 2,35 dividerat med 3 så får vi TR. Den här blir 1, så har vi bara den som vi ska räkna. Vi ska räkna den. Jag ska räkna. Ni får pausa och pausar jag också. Då kommer mitt svar nu då. Så har vi 12 multiplicerat med log av 0,80 dividerat med 3. Så har vi, jag har grupperat dem. Så att det blir en hel, ett helt tal. Dividerat med log av 2,35 dividerat med 3. Så har jag grupperat också dem. Så får jag 64,95. Och det är ungefär 65 minuter.